I dagens med Sparpodden träffar vi mannen som med AI avslöjar fusk, bedrägerier, förskingning av skattepengar för miljarder kronor varje år. Han var här i februari. Då var det här nytt. Men idag ska vi följa upp hur det gått sedan dess. Lyssnar folk på honom? Händer det någonting? Stoppas fusket? Jag säger varmt välkommen Jens Nylander. Tackar. Jens, det har hänt mycket senaste tiden för dig. Har det varit högt tempo hela tiden? Ja, min fru har ju klagat på att det inte liksom inget semester i år igen. <laughs> så att det är samma tempo som tidigare, fast kanske lite annan typ av liksom, genomgång. Titta på lite andra saker och så vidare. Det är mixat. När du var här första gången då var det för att det här var, liksom, i alla fall för mig, helt nytt. Plötsligt använder du en AI för att hitta alla möjliga typer av slöserier, bedrägerier, felaktigheter. Och nu har det gått ett halvår och jag upplever att sista halvåret har det varit väldigt mycket mer otillräckliga årsredovisningar som lämnats in och som liksom fått ett OK. Vad, vad händer där? Nej, men man kan säga så här att senaste tiden handlar det väldigt mycket om olika typer av bidragssystem. Och för att få bidrag så måste man göra en kreditupplysning på oftast de här som bidragsbolagen. Och den här kreditupplysningen baseras ju på framförallt väldigt mycket till exempel skulder som man har hos Kronofogdemyndigheten men också årsredovisningarna. Och det var ju när jag började studera årsredovisningarna som jag upptäckte stora glapp egentligen. Där man man har en myndighet, Bolagsverket, som egentligen inte såklart kan kontrollera siffror, eller ska inte göra det. Men egentligen så accepterar de vilket skräp som helst. Vilket gör att det kommer in så ofantligt stor mängd skräp i våra system. Från företag som har skrivit fel, hittat på årsredovisningar, förfalskat dem. Det är öppet mål brukar jag säga för kriminella för egentligen så kan du hitta på vad du vill och skicka in. Det finns ingen som kontrollerar någonting överhuvudtaget i princip förutom möjligtvis en stämpel och datum tänkte jag säga. Ungefär på den nivån. Men konsekvensen är ju egentligen inte så här att du vill vara en fakta-nazist. Liksom, alltså det ska vara en exakt rätt och så vidare. Utan det handlar om att det här är ett möjligh en möjlighet för folk att göra bidragsfusk eller kriminella att fuska. Och vad är konsekvenserna av det? Ja, men så här, liksom, små fel, det, det förekommer i alla årsredovisningar. Ett skrivfel och så vidare. Det här är ju mer all, allvarliga fel där man till exempel har struntat och lämnat in halva balansräkningen i en årsredovisning. Och det får ju allvarliga konsekvenser. Eller så har man hittat på siffrorna eller så har man förfalskat dem. Och förfalskar man dem då får man ju en annan kreditvärdighet än vad man skulle ha. Eller man ser bättre ut än vad man skulle ha gjort. Och går man då med den här årsredovisningen eller den här kreditvärdigheten och ansöker då om till exempel lån i det privata eller går och hämtar bidrag från det offentliga så misstänker ju de ingenting. Vilket gör, som jag beskrev under sommaren till exempel när jag höll på att studera Arbetsförmedlingen så visade jag gång på gång att där hade man bara förlita sig på kreditupplysningar och många av de här bolagen hade ju förstått hur man skulle ducka liksom, insynen i deras verksamhet. Så man kunde plocka ut stora anställningsstöd utan att det fanns någon kontroll egentligen. Lönebidrag och andra typer av stöd. Men vad, och vad är, hur ritar du alla de här grejerna? Du tar den här du har, den bara... Alltså, vissa saker är helt öppna. Jag ser typ att du hade någon gång en balansräkning mm. som... Det bara är inte i balans, vilket är hela poängen med balansräkning. Uh -huh. det, det går inte. Där, där borde det liksom... något system bara sagt det här det heter, är fel. Det heter ju balansräkning av en anledning, ja. Vad är det vanligaste sättet att fuska, tycker du? Om det, om det är årsredovisningar så är det vanligaste sättet att fuska är att man, man påstår sig ha intäkter som man inte har haft. Alltså man sväller upp intäktssidan på ett eller annat sätt. Och sen sväller man kanske upp kostnadsmassan så man inte får någon skatteeffekt. Man vill ju inte betala mer skatt när man fuskar. direkt. Det är inte liksom intentionen. Det är väl det vanligaste typet av fusk. Sen ska man komma ihåg det är ett annat fusk som jag tycker är... liksom... Så där är ungefär som att undvika böter. Va? Det är så att det är förseningsavgift på 5000 kronor om du lämnar in en årsredovisning efter sista juli om du har räkenskapsår, hela år. Och då kan man ju skicka in en tom årsredovisning sista juli och ducka de där 5000 kronorna. Så kan man ju om man har lust då tre månader senare skicka in en så kallad ersättning av handling där man ersätter den där tomma med den riktiga. Så har man helt enkelt klarat sig och få den här förseningsavgiften. Det, det, det är ju liksom... Jag tycker det är ett så konstigt system. Att vissa får förseningsavgiften och betalar medan andra skickar in tomma grejer och klarar sig. Det, det är orimligt. Alltså. Så att för att nå sin deadline man behöver bara skicka in vad som helst så man har man nått sin deadline, så kan man komplettera i efterhand? Det riktiga. Ja, du kan skicka in ett, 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 där det står det texten “årsredovisning med fastställelseintyg” att du har skrivit under, sen utelämnar du alla andra sidor. Du behöver inte ens skicka in sidorna. Det räcker alltså med en sida. Jag har sett årsredovisningar som är på en halv sida till och med en halv ja, fyra sida. Och då slipper man böterna för att ja. det att man har lämnat in. finn. Men du så kollar kollar någonting i dem där så spelar det väl ingen roll. du bara lämnar in och sen så du ja, göra något annat och så har du tur sen så kan du skicka in en senare om du vill det. Vissa skiter i det också. Men det här måste jag pågå jätte länge. Alltså, det här kan ju inte varit något, Att kontrollen har blivit sämre den sista tiden, ja. eller? Ja, nej, men jag har gått tillbaka och tittat. Man ska komma ihåg att den här studien omfattar faktiskt varenda årsredovisning som har kommit in hos Bolagsverket, så inte bara vissa. Och eh, när jag började med det här så började jag redan titta på 2018 och det fanns redan då. Så det här har ju funnits i många, många år. Det här är egentligen en effekt av den slopade revisionsplikten som vi slopade i Sverige, där vi sa att de företag som är små ska klara sig utan revisor. Vilket är bra som en intention. Men man gjorde ju inte om kontrollsystemen utan då sa man så här... Nej, men vi hoppas då att alla skickar in rätt grejer. Liksom. Och det har man ju uppenbarligen inte gjort på så många år. Och det här är ju en effekt av många, många års... Vad ska man säga? Att man, man, man har bara inte brytt sig. Och då har man skapat skapar det här öppna målet för kriminella. att det här systemet är ju ofantligt lätt att utnyttja. Ofantligt lätt alltså. Och Vad är det för typ av bidrag som på det här sättet? De vanligaste bidragen, där jag tycker man ser mest pengar det är ju anställningsstöden, som alltså är många många miljarder årligen. Där de ska användas för att sätta människor i arbete som kan ha såklart, liksom, av olika kan vara nyinflyttade eller annat har svårt att få ett jobb. Och De här anställningsstöden är ju väldigt lukrativa. De, de är väldigt lätt ansökta och får lätt beviljade från Arbetsförmedlingen. Och Arbetsförmedlingen gör som jag sa bara egentligen en kreditupplysning och det är väldigt... så här... Hur ska jag säga? Ni, när jag börjar öppna det här och titta på alla som har fått bidrag då är det väldigt lätt att konstatera att många av de här bolagen har ju faktiskt inte bedrivit någon riktig verksamhet utan de är oftast någon så kallad proxy till ett annat bolag som också har anställda med anställningsstöd. Så man har flera bolag som tar upp de här stöderna. sen använder man de här anställda i en, ett centralt bolag, och så byter man namn på bolagen. och så vidare. Det finns ohyggligt många historier kring just de här anställningsstöden. Ett sånt exempel som jag skrev om i somras var att man hade anställt en städare på ett företag som bodde 40 mil från kontoret. Och Det stod i avtalet att den personen skulle alltså städa lagret på den här platsen. Och då undrar man såklart, hur ska man kunna resa då 80 mil om dagen för att städa den här platsen? Det är ju inte resonligt va? Det är någonting som inte stämmer. Och det, det är också en sån sak att man tittar inte på de här personerna som ska ha anställningsstöd. Vart bor de och vart ska de ha sitt arbetsställe? Det, det, man kan inte ens liksom att det är i närområdet? Alltså det nej, kan vara... nej, man gör inga sådana kontroller överhuvudtaget. Det är såklart att man åker ut ibland och tillsammans med kanske Migrationsverket och andra myndigheter åker ut och gör olika typer av kontroller på platsen. Skatteverket, till exempel om det är restaurang, kanske kontanthantering. Men det är otroligt få som råkar ut för sådana kontroller. Men vilka är de människorna som blir anställda och sätter så att det företaget får anställningsstöd? Vad är det för människor som och får de pengar också? Eller delar man på kakan? Hur blir det? Nej, men jag skulle ju tro, nu är det lite spekulativt, men jag skulle tro att mycket av de här anställningsstöden används för att betala ut pengar till människor som inte befinner sig i Sverige. Utan de har ett svenskt samordningsnummer eller personnummer och har då möjlighet att jobba i Sverige, men de är inte i Sverige. Så att Du betalar ut de här pengarna till de här personernas bankkonton men de här pengarna i sin tur förs vidare till andra, helt enkelt. För eftersom att liksom, det finns ingen riktig kontroll på att de här personerna verkligen gör de här sysslorna som de är tänkt att göra. Så, så skulle jag kunna tro att, att det förekommer i sådana fall där man helt enkelt bara har någon annan företrädare som plockar ut de här pengarna. Men sen ska man komma ihåg att de anställningsstöden finns ju för, för bolag som också har absolut nödvändighet att använda de här för att sätta människor i arbete. Så det är en mix. Men problemet är att det här paketet med anställningsstöd är ju många, många miljarder per år. Vilket gör att vi får anta att det finns kriminalitet i det paketet. Om det inte finns någon riktig kontroll. Det är liksom, Alla liksom drar sig dit det finns pengar. Och nu har du ju liksom... Så här, du kan peka på, så det går som för och efternamn på en städare som troligen inte har varit där. Du kan peka på att det här företaget har svällt upp både intäkterna och kostnaderna. Händer någonting? Ja, man kan ju säga så ju här. det har ju hänt väldigt mycket den senaste tiden. Man kan ju säga så här att ju här Det ena delen är ju liksom att jag tror att myndigheterna börjar fundera på liksom... det här är ju olyckligt, tycker de att det blir så här såklart. Och de, de undrar ju vart liksom, ska, var ska vår kontrollnivå gå och liksom, hur ska vi stävja den här typen av systemutnyttjanden? Och där... Det finns lite olika svar. Vissa myndigheter är mera proaktiva i den här frågan. Till exempel så vill jag säga liksom att Arbetsförmedlingen de tog ganska seriöst på, på, på min feedback liksom om kontrollerna. Så där upplever jag att man har liksom säkert jobbat med den frågan. Medan kanske andra myndigheter, Energimyndigheten, inte var lika intresserade av att förstå att till exempel då, olika typer av bidrag för grön omställning kan vara problematiska också. Ibland så finns det här i Sverige att vi litar på alla. Och Jag har försökt säga det att det spelar ingen roll om du är en forskare, en professor eller vad det är. Du kan inte lita mer på någon annan eller någon annan. Alla måste utsättas för samma typ av kontroll. För att, för att Det är inte så bara att det, det, det är pizzerier som utnyttjar anställningsstöd och sen så alla andra gör inte det. Utan det, det finns ingen sån exakt liksom vetenskap utan det, det, det sker över hela blocket helt enkelt. Wow! Det här är ett budskap till dig som är företagare med eller utan anställda. Tjänstepension är extremt viktigt. Problemet är att många aktörer tar onödiga avgifter som på kort sikt inte märks av men på lång sikt äter upp en enorm del av avkastningen. Och det vill man inte ha. Men så är det inte på Nordnet. Vi är billigast på marknaden med 0% i kapitalavgift. 0%! Utöver det så har vi ett enormt utbud av aktier, fonder och ETFer. Där kan du till exempel välja själv en fond med en låg avgift istället för att hamna i en fondlösning med en hög avgift. Sen kan du lägga till olika riskförsäkringar så du får ett så komplett pensionspaket som möjligt helt ut efter dina önskemål. Men bäst av allt, all administration och fakturan kommer digitalt. Låter det här intressant, gå då in på norda.se tjänstepension stavat TJA. Eller ring 010-583 30 00. Där kan vi både ge dig information och hjälpa dig att komma igång. Kom ihåg att all investering innebär risk. Nu tillbaks till podden! Jag gillar att konkretisera saker. Du har ju pratat med massor av myndigheter. Nu lyfter du upp Arbetsförmedlingen. Tumme upp. Energimyndigheten. Tumme ner. Fler myndigheter. tumma upp och tumme ner. Ja, men jag tycker att Bolagsverket... Jag, menar, jag köper ju mycket data av dem och liksom betalar ju dem till dem. Så att jag har jag absolut rätt att säga någonting. Jag tycker så här att där, där är det faktiskt tummen ner av olika orsaker. Man, man, man kan ducka och säga att man inte har någon uppgift att kontrollera siffror men man kan ju åtminstone kontrollera att man fick en hel balansräkning och inte en halv, tycker jag. Så det är ett sånt exempel. Sen har vi ju då Naturvårdsverket tummen upp, tycker jag. Naturvårdsverket har varit mycket mer liksom intresserade över liksom kontrollmekanismen. Så att ja, Trafikverket samma sak. Tummen upp i, i, när det gäller olika stöd ska jag säga. Så att, det, det, Som du hör, det går inte att säga så här att 30% av myndigheterna är dåliga, utan det, det är vissa som, som verkligen av olika ord, grundliga skäl inte något intresse i det här. Annan... Varför inte? Det borde väl även vara Energimyndighetens intresse att inte pengar förskingras som ska gå till grön omställning som skulle kunna göra mer nytta hos de som är seriösa än de som bara liksom utnyttjar systemet? Jag tror att det är en mix över att man... Man tycker ju aldrig att det är kul såklart när en utomstående som jag kommer att öppna den här boxen och så konstaterar jag en massa brister och fel och sen känner sig kanske enskilda medarbetare då attackerade av den här kritiken. Tanken är att det är myndigheten som får kritik och inte den enskilda. Uh, nu är det ju så att Energimyndigheten har ju ett generaldirektörsbyte så att jag skulle väl kunna tro att det har lite grann kopplat till det också. Att liksom, de andra myndigheterna jag nämner har ju haft i alla fall, samma generaldirektörer en lite längre utsträckt tid. Så att, och de här gröna omställningsstöden, där skyller man ju väldigt mycket på regeringen. Att liksom, ja, men regeringen har sagt att vi ska betala ut 75 procent i förskott. Nej, upp till 75 procent. Det betyder att ni, ni behövde inte betala exakt 75 procent. <laughs> för förskott är ju liksom problematiskt i stöd anser jag. Bara så att vi bara går. Vad är det de betalar stöd för? Exakt vad det är det? Ja, men alltså, framför allt så är det ju då olika typer av gröna omställningsprojekt, vätgasstationer, laddstationer för att ladda fordon. Det kan vara bussar, bilar, lastbilar, alla möjliga typer av fordonstyper. Och från början för tre år sedan då var ju de här stöderna hundraprocentiga. Det innebar att man fick 100 täckning för sina kostnader. Och då uppstod ju en mängd bidragsbolag som bara fick egentligen stöd. Och det var ju det KPMG skrev i en ny rapport till Energimyndigheten efter mitt arbete. De skrev ju här i princip att det liksom, man börjar ju fundera på Ska man inte kräva någon egen insats överhuvudtaget? Ska man kunna få göra precis hur man vill och bara få förskott av stöd? Och många, många miljoner är det här. Och göra som man vill och sen så säger alla så här. Ja, men vi har ju rätt att återkräva företaget om de inte gör det de ska göra. Jo, men återkräva pengar är väldigt komplicerat, för då finns oftast bolaget inte kvar. Det finns <laughs> ingenting att hämta. Men vänta stopp. I och med att de... så här, man bygger en laddstolpe för att ladda elfordon. Det är tanken i alla fall. Du får 100 av bidraget, 75 av bidraget, vad det nu är. Men det ska ju täcka kostnaderna. Mm. Vart gör de här företagen sin vinst? Eller hur det är här systemet? man systemet? Så här är det till att börja med. Man säger så här, att du ska få kostnadstäckning. När du rapporterar in vilka kostnader du har haft i ett projekt, då är det en A4-sida där det är ungefär jag lovar dig, det är ungefär tio rader där du ska fylla i dina kostnader i olika fält. Så här. Sen görs det nä nästan aldrig någon kontroll på att det du skrev där, var det är dina faktiska kostnader? Alltså, myndigheterna reviderade inte i det här fallet skrivmutet riktigt. Att var det precis det här det kostade för dig? Vissa, när de misstänker någonting, då kan de göra en revision. Jag tycker att man i så fall ska göra revision alltid, i 100 av fallen. För det här är ju stora bidrag, det är många miljoner. Det är inte Oj. några hundratusentals kronor. Så att man har ju råd att göra en revision. Man kan säga så här att om en revision ska göras i slutet på projektet. Det, det ingår liksom i det här, finan, i det här bidraget. Så att revision kostar 50 000 då. Nu blir det ju så att jag hittar massa fel och då skickar de på massa revisorer för att revidera de här projekten. Och då hittar de ju stora diskreptanser. Som jag hela tiden har sagt, att det finns stora diskrepanser i de här projekterna. Laddstationer står inte där de ska stå. Pengarna har gått till annat än vad de skulle gå till. Och det är återigen samma sak. Någon har fyllt i en liten blankett och sen trodde de att det är lugnt. Det förvånar mig dock att jag trodde att det handlade om alltså typ så här en laddstation och att det kanske kostar typ 110 000. Jag vet inte, jag har ingen aning. Men Det är miljonbelopp. Ja men alltså, laddstationer, ofta så finansierar man ju laddstationer av lite större karaktär, snabbladdstationer över 350 kilowatt och så vidare. Och då är ju oftast en sån station kan ju kosta 3-4 miljoner åtminstone. Nu pratar jag om station, där det ja. finns flera laddpunkter. Så att det, det, är, det är ganska dyrt, det är ingenting som kostar några hundratusen. Det finns stöd för föreningar, till exempel bostadsrättsföreningar och så, då är det lite mindre laddare. Men det är lite mindre pengar. Jag pratar ju om de här stora paketerna där det är liksom från 20 miljoner upp, och kanske 100 miljoner. Skellefteå kraft som ett kommunalt bolag, de har ju fått ofantligt mycket pengar för att bygga laddstationer på okq -8s, eh, mark, va? Och det, det, är också, det, det är också lite märkligt att... Eh, Okej, okay, Vad händer efter fem år, när de här laddstationerna har varit i drift? Ska man ge bort dem då till ett privat företag? <här> Nej, jag vet inte. Jag... jag så här, Ibland begriper jag inte riktigt eh, alla de här besluten man tar helt enkelt. Ligger, lägger du skulder på politikerna som tog de här initiativen eller <hör> Ja, på, Från politiskt håll så kan man ju tycka det att när man gjorde de här förordningarna med de här så kallade gröna bidragen så tänkte man ju inte till på kontrollsystemet. Man har bråttom. Oftast har man förbråttom. dem. Oftast så tror jag att politiker ibland kan tro att myndigheter löser det själva. Det gör de inte. Man måste vara väldigt precis, precis på, antingen då i lagstiftningsförordning eller i ett regleringsbrev. Och, och sen också på något sätt följa upp det. För att i det här fallet så, som jag sa innan, så säger man att vi betalar upp till 75 procent. Då blev det 75 procent. Inte upp, till, det blev 75 procent. Det liksom, man skulle kunna sagt så här då. Eh, det beviljas beroende på X, Y Z. Någon form av liksom bestämmelse. Va? För, för, förskott som jag sa innan, de är ju... <går> Säg dig själv då att du, får, du startar en ny firma, ett aktiebolag, 25 000 i aktiekapital. Sen så slänger du in, får du in ett bidrag på 50 miljoner och det ska vara klart om tre år. Det första du gör Det kan ju sitta, sätta in dem på ett högräntekonto. Och så kan du ju bara sitta och vänta ett tag innan du ens gör någonting. Så Då har ju liksom skattebetalarna lånat ut pengarna gratis för att du ska tjäna ränta på pengarna. Och Det förekommer också. Och det finns ingen avräkning för det. Det är inte så här att du säger så här om du placerade pengarna under bidragstiden och fick ett positivt resultat av det. Då ska det dras av. Eller tvärtom, säg att du gjorde en dålig investering av bidragspengarna. Då hade du inte dina egna pengar för att täcka den förlusten. Vilket är ännu värre. Så att, så att det, det där, sånt här måste politikerna reglera. Jag tänker ta lite tittarfrågor. Jag får titta frågor till min Twitter som är donetara. Där kan ni alltid ställa inför programmen. Och då har vi fått från Kalle Glas som undrar, ser han tecken på korruption? Det vill säga tjänstemän som möjliggör slöseriet slash fusket? Eller handlar pengarullandet om dåliga interna kontrollsystem och lättja? Nej, men jag, när jag startade det här projektet för snart ett år sedan så tyckte jag så att korruption är ett starkt ord och jag ville kanske inte säga det. Men nu när jag har tittat till exempel på Vinnova där man, en enskild konsult fick nästan 10 miljoner kronor genom olika smarta upplägg så tycker jag faktiskt att det här är korruption på hög nivå. Eh, och Jag ser ju att, att man hittar ju smarta förklaringar till allting. Bidragsbolag som säger att de ska anställa en person men sen visar det sig att man anställer en kollegas man i det bolaget. Det finns alltid förklaringar till allting men det ser inget bra ut och det är definitivt korruption och den är svårupptäckt. Och gör man något åt det när du säger till? Men det blir mer känsligt, för det är ofta en kollega. eller så. Jag tycker att det är konstigt att... I Vinnova-fallet där hade jag gjort ett, ett omfattande arbete och preciserat ner exakt hur pengarna hade förflyttats och vem som fick alla. pengar. Och Jag hade beskrivit de olika liksom, rollerna över de olika personerna. Trots det så har jag uppfattat att det inte hade hänt någonting Och Det är ändå 10 miljoner. kronor och då får man tänka på att vi har en landshövding på, på, på en länsstyrelse som fick lämna under uppmärksammade reformer på grund av en lapp i repan. Och, där man skulle anställa olika personer. Det, det här är lite större än det faktiskt. Vi Vinnova-grejen är mer pengar och det är mer fara egentligen. Men... Ja, uppenbart så... Jag, jag vet inte. Jag är liksom ingen, Jag, jag skriver och jag förklarar och... Allmänheten kan ta del av det, men sen så är ju mitt jobb slut. Liksom. Men jag upplevde att Vinnova, förutom... Jag tror jag vet vilket fall du menar, men det har varit ganska många fall du tog. Jag vet att du har gjort en sån här matris på ja. hur alla är inblandade i varandra. liksom, Att det är väldigt mycket pengar som snurrar däremellan. Ja, men det var ju så att när jag ritar upp Vinnova-diagrammet som jag publicerade på sociala medier så visade jag ju i mitten Vinnova. Sen visade jag alla bidragsbedömare. Och i vilka bolag de satt i styrelsen på som hade fått bidrag. Och då visar det ju sig att majoriteten av alla bidragsbedömare satt i ett eller flera bolag som hade fått bidrag. Det var deras huvudsakliga liksom verksamhet. Och då, då frågade jag liksom Vinnova, då, men <hör> hur säkerställer man då intressekonflikten i de här fallen? Då säger man sig, ja, om man känner att man har en intressekonflikt då ska man anmäla det och kliva ut ur, det, ur den bedömningen och beslutet. Så man lägger det liksom på... Ja, <hör> på den enskilde. Och då säger jag så här, det är kanske rätt tänkt men hur gör man då stickprovskontroller? Eftersom att ni visste ju inte ens hur många bidragsbedömare som satt i bidragsbolag. Det är jag är den första som tittar på det. Ja, det hade man ju inget svar på. Så det, det visar ju på någonstans att man kan, man kan ha något system och kalla det ett system. Men det är inget kontrollsystem. Det är bara säger så här. Kalle, är du snäll och går ut rum om du känner det, liksom, att du har en intressekonflikt? Ja, Men Kalle känner ju Anders som ska också sitta i samma rum. Alla känner ju alla. va? Så att bidragsbedömare och frågan om intressekonflikter, den, den, den är ju allvarlig för systemet. Och här rör, rör sig om eh... Vinnovas, så Vinnovas ja. innovationsstöd, där man betalar bolag, och universitet, och högskolor och lärosäten. Alltså, stora pengar per år för att finansiera olika projekt som handlar om en koppling mellan det akademiska och det privata. Hur stora summor? Ja, det är, må är mångmiljardbelopp per okay. år. Ja. Wow, nu är det äntligen dags för veckans release. Varje vecka utvecklas vi här på Nordnet. Och Nu har vi med oss extra många releaser, för vi hade ingen veckans release förra veckan. Vad händer nu, Viktor Karlsson? Ja, det stämmer. Vi har två mycket intressanta releaser som är precis Den första är att på en användares profilsida, alla användare har en profilsida på Shareville, där kan man se allting som användaren har skrivit. Den kanske skriver på Nvidia, på Ericsson och nu är det samlat, precis som på Twitter. Ja, men supersmidigt. Men vilken var den andra releasen? Ja, förut var det så att ens portfölj var samlad. Nu kan man gå in på specifika portföljer och se vad som har hänt. Så du kan har en kopplat till tillväxtaktier och en kopplat till indexfonder. Och man vill inte slå ihop de två helt enkelt. Jag har till exempel tre portföljer jag delar på Sherville och jag tycker det blir konstigt när allting är i ett. Så nu kan man se vart och en av portföljerna, hur det ser ut i dem. Precis, det är det här vi har löst. Men hur exakt gör jag för att se var och en av portföljerna? Ja, det är mycket enkelt. Man går in på en valfri aktie på Nordnet. Där kommer du se att det finns en forumdel. Om du klickar in på en användare så kommer du se att det står “Alla portföljer”. Om du klickar på den knappen så kommer du kunna se om det finns flera portföljer att kolla på och du kommer vilja välja, kunna välja den portföljen som du själv vill. Supersmidigt! Tack så mycket, Viktor. Tack så mycket. Tillbaka till podden. Jag tänkte att ta fler titta frågor. Det är två personer som har frågat samma fråga egentligen. Vem finansierar det här jobbet? Gör. Ja, det är fortfarande bara jag som finansierar. Jag har fått den frågan tusen gånger för många. Nej, men det, det finns ingen annan finansiär. Det finns inte så att eh, någon hemlig rik person någonstans stoppar in pengar till mig och, och vill att jag ska göra någonting. Utan det, det här är enkom finansierat av mig. Det finns ingen annan. Det står Jens Nylander på alla fakturer. Så, att, så det är bara jag. Och du har, alltså, eftersom du behöver få in alla de här... Eh, du ber om Bolagsverket, du behöver få in info, du betalar. Hur mycket har du lagt på det här projektet? Nej, men jag, jag vet inte, för jag började aldrig räkna. Men, men det, det är fortfarande inte så mycket pengar att jag, jag skulle tycka liksom att det är obekvämt. Men det är såklart att... Det är liksom, jobbar jag med liksom Energimyndigheten då, får jag några, då kan jag få några fakturer på det. En från myndigheten och en om det avser något annat. Så att, så att det, varje sån här projekt kostar ju någonting. När det gäller årsredovisningar, där är det ju så att jag har fördelen att jag har, det, det, det är en verksamhet som abonnerar på de här så jag kan ju ta del av dem på ett hyfsat enkelt sätt utan att det innebär någon extra kostnad. Men det är fortfarande ett jobb som ska göras. Och sen är det ju många, ska man komma ihåg det, jag ska säga det, här, det är många ideella runt det här. Det är revisorer. Redovisningsexperter, momsexperter, advokater. Alla jobbar pro bono. Alltså alla jobbar, pro bono är fel. Alla jobbar egentligen filantropiskt, alltså utan ersättning. Alltså som hjälper dig? Ja, exakt. Så, som som liksom nu då när vi... Liksom, ibland så, vi är ju inga rättsavrister på det sättet men vi överklagar i olika beslut för att vi vill få det prövat för att vi upplever att journalister har fått svårare att få ut data från myndigheter på ett bra sätt. Allting ska sekretessmaskeras hemligstämplas, som alltså, jag får kalla det, det normala termer. Och, och nu har jag valt ett antal case där vi verkligen ska pröva det här. Och då, då, då menar jag verkligen att vi ska pröva det här till botten. Liksom, så att, <hör> då har vi advokater som sköter det och det, det görs helt liksom, ideellt. Sådär. Och, och det, nu, igår faktiskt kom det första beslutet där förvaltningsrätten faktiskt rättar en kommun och säger att nej, det här måste ni visst lämna ut, alla de här detaljerna. Vissa detaljer kunde de kanske omfattas av sekretess men och det här är trassligt. Vet du. Tänk dig journalister som gör det här jobbet varje dag. Att gå igenom en förvaltningsrätt och kanske de dessutom behöva överklaga till nästa instans. Alltså det, är, det är ju oerhörda kostnader om man skulle pri betala privat. Men jag upplever att det enklaste sättet att komma runt det är väl politikerna. Det är väl de som kan säga, det är de som stiftar liksom lagar och regler. <kör> hur man ska hantera sekretess eller vad myndigheten ska göra. Hur är feedbacken från dem? Ja, där, där har det varit ganska dåligt. Man, har ju, man kan säga så att det, feedbacken nu har ju varit den här frågan om det man kallar utgivningsbevis för databaser. Att, att det fanns databaser på nätet som kunde köpa domar från våra, rätts, från, från, från våra tingsrätter då, till exempel och sen kunde då använda dem för att man kunde söka i de här registren. Och Det har säkert alla hört nu, att nu har man ju då beslutat i då en rad såna här eh, tingsrätter att ja, men vi lämnar inte ut det här hur som helst med de här personuppgifterna. Och det har ju då väckt stor debatt. För man tycker, hur ska vi då kunna kontrollera... Liksom, kanske ja, journalister kanske ska jobba med kontroller av olika skäl och så vidare. Det har man ingen bra svar på. så att, Där är ett lite större intresse, vill jag uppleva, att rätta till den bristen. Men i övrigt när det gäller tryckfrihetsförordningen och tillgång till allmänna handlingar, där är det ju som SVT har skåjat om att... På något sätt att... Där, är liksom, där kan man ju säkert testmaskera allt. Det är ju lite tycke och smak för dagen. Va? Det, det beror ju på vad man känner, och vad man har för feeling. Så, alltså det är verkligen godtyckligt? Det är väldigt godtyckligt. Och jag ska säga det att... Många säger ju här att de, de bedömer att... Det här materialet ska sekretessmaskeras på grund av att det kan innebära en skada då på till exempel den här leverantören eller bolaget. Men man kan inte bara påstå det. Utan först måste kanske bolaget ha yrkat på sekretess och sagt att det här kan vålla skada. Myndigheten kan inte hitta på och säga så här, ”Vi tror”. Nej, men Du kan inte tro. Du måste veta. Att det här kan vålla skada och inte liksom själv ha ett eget tycke. Och där tycker jag att det är väldigt tycke och smak att man gör en egen bedömning om det kan volla någon skada helt enkelt. Och att någon får ta del av de här uppgifterna. Oftast är det ju priser som de alla tycker är känsliga. Vilket är märkligt tycker jag. Då ska man väl inte sälja till det offentliga. Ja, det är väl en poäng. Ja. Vi hade, inte en tittarfråga, men en uppmaning att jag borde ha bjudit med Elisabeth Svantesson också för att ta del av dina kunskaper kring det här. Men om man breddar det då? Det här med bidragsfusk och bedrägerier och falska årsredvisningar liksom, och så vidare. Vad har politikerna gjort åt det? Det behöver ligga i alla politiska partiers intresse att ta bort fusk? Det som hände då i somras, det var ju att, eller det var ju tidigare faktiskt i våras, det var ju att man regleringsmässigt gav Bolagsverket en uppgift att vara mer, jobba i brottsförebyggande syfte. Alltså, lite oklart då hur det ska funka men jag tror att vad de menar är att Bolagsverket ska då kunna samordna olik, olika typer av information med andra myndigheter. Så upptäcker de någonting som ses suspekt, om, då ska de kunna skicka det till en annan myndighet. För den här, man får komma ihåg det att det är mycket silos mellan myndigheterna. De kan inte utbyta information hur som helst. Så det har väl hänt. Det är ett resultat. Sen så kan man ju säga det att... Jag tycker väl att de här myndigheterna, Konkurrensverket, Upphandlingsmyndigheten och så här, de har ju ett väldigt stort intresse kring mitt arbete. Och där tror jag att det kan innebära mycket. Till exempel, man kanske utökar kontrollerna. Man kanske kan göra mer automatiserat på direktupphandlingar. för att har den här upphandlingsskadeavgiften som man har möjlighet att utfärda på två år. Och då vill man ju snabbt veta om någon har gjort en otillåten direktupphandling så att man kan utfärda en upphandlingsskadeavgift. Men jag ser ingen som är på väg att ändra några lagar och regler till följd av det här. Det ser jag inte. Det som jag tror många med mig förvånas över, det är att du är en person som har gjort som har hittat så mycket på så kort tid med dina resurser. Och det är inte helt orimligt att tänka sig att om det finns ett intresse så går det för Sverige att ha flera som dig som kanske får betalt för att göra det här och får tillgång till data och kontrollera. Och att man med AI kan uppnå väldigt, väldigt mycket produktion per anställd. Hur, hur tror du den framtiden ser ut? Ja, men jag tror ju att Sverige behöver, om, om det ska vara en till myndighet eller inte vill jag inte svara på för vi har alltså för många myndigheter. men Det behövs ju någon som jobbar med effektivitetsfrågan och kontrollfrågan. Och då menar jag, jag menar, Skatteverket har ju sin liksom kontrollmekanism. Men det jag menar med är att det, det finns en, en, en annan myndighet som jobbar tvärs över alla myndigheter med de här frågorna. Utbetalningsmyndigheten är ju en myndighet som kommer jobba med utbetalningar från välfärdssystemet primärt då till privatpersoner just nu. De, har inget, de kommer inte omfatta bolag på något sätt. Så att man får väl se om den rollen kanske hamnar hos Utbetalningsmyndigheten. Men samtidigt så tycker jag det att en sån här myndighet, Effektivitetsmyndigheten får vi kalla den, den måste ju vara liksom driven utifrån en modern generaldirektör. En generaldirektör som inte har varit liksom en generaldirektör på en massa andra myndigheter. För generaldirektörer generellt sett har ju en speciell ledarprofil och, och man jobbar liksom så som man alltid är van med att jobba inom förvaltning. Men jag tycker ju att här är det dags att visa att ja, men vi kanske kan satsa kortet på kanske yngre individer, entreprenörer. Och Hur kan vi få in mer, liksom, mer effektivitet och, och viljan att, att förändra saker snabbare? Liksom. Kanske dig? Ja, så, ja, ja, det var någon som sa så här. Ja, men dig har vi tippat på att du är nästa generaldirektör för Utbetalningsmyndigheten. Jag sa det att ja, det var snällt, men jag är ju inte någon som skulle passa kanske som generaldirektör på en normal förvaltningsmyndighet. Men det är ju intressant såklart om man skulle kunna göra någon förändring helt enkelt. Det är ju intressant. Jag vet att man kan använda din AI som privatperson. Hur mycket har det varit hjälp från Privatpersoner ideellt. Du nämnde att har advokater och andra som hjälpt dig. Hur mycket hjälp får du nu? Jag tycker att det är väldigt mycket hjälp. och Det hör av sig nya hela tiden, så jag uppskattar all den hjälpen. Och Det är framförallt också många som är, kanske de som håller på med forskning som vill ta del av data, vilket jag tycker är positivt. Det är myndigheter som vill ta del av data. Det är privatpersoner som, du säger, som har ett allmänt intresse, det är journalister. Det är yrkesverksamma, typ jurister och andra advokater. Så att det är jättebra. Att, och jag vill säga så här, jag har inte fått någon dålig feedback på det sättet när det gäller liksom hjälp. utan Alla är villiga att hjälpa till på olika sätt. Hur ser din relation ut till journalister? Har de haft ett större intresse än både politiker och myndigheter? Ja... Från början när jag började det här projektet då ville ju många som kontaktade mig liksom, ha allting färdigpreppat, ungefär som ett färdigt case. Men så enkelt är ju inte den här tillvaron utan ofta så när man får ju avvikelser så måste man själv studera dem. Liksom. Och sen, det är en ganska stor arbetsinsats och då kan man väl säga så här, över tid så har jag ju såklart lärt känna fler och fler journalister som jag vet är de som har tiden och möjligheten att lägga ner tiden. Och då är det såklart att man vill ju gärna hjälpa dem så mycket som möjligt med material. Men det är fortfarande de som gör jobbet. Liksom. Jag står ju bara bakom en del av materialet helt enkelt. Jens, du blir partiledare för ett parti som har 100% i riksdagen. Du kan liksom stifta vilka lagar du vill. Du får stifta tre lagar och du kan inte säga vi ska ha mer kontroll. Det är för enkelt. Mm. Och det finns tre saker du konkret skulle tänka. Här kommer det bli lättast. De lågt frukterna. Vad skulle du stifta för lagar? Då skulle jag direkt införa en typ av nya, förnyad revisionsplikt på aktiebolag. Det, är för det stoppar en del av kriminaliteten på, över en natt. Va? Och nummer två så skulle jag stifta en lag som syftar till att plocka, upp, plocka bort det som kallas direktupphandling. Man kan inte göra upphandlingar hur som helst under en viss nivå. Utan allting måste försiggå av ett visst regelverk. Inte så krångligt regelverk. Och sen nummer tre, så skulle jag eh, till polisen ge ofantligt mycket mer pengar till att eh, ha mycket mer avancerade system för att jobba både i förebyggande syfte och också att identifiera den här typen av kriminalitet på ett nytt sätt. För att de har inte alltid de här verktygen tyvärr. Och det gör det ju ytterst bekymmersamt när de ska bekämpa den här... I kriminaliteten, för de vet inte kanske hur den ser ut ens, eller hur den uttrycker sig eller hur den förändras sig varje, över natten. Så att, det är Intress de tre. Ja, ah, Intressant. Den sista du nämnde, kriminaliteten. Vi har pratat lite grann om det, bara liksom touchat vid det. Det finns ju mycket diskussion i samhället om kriminella gäng och allt det där. Finns det någon koppling mellan bidragsfusket och den typen av kriminalitet? Eller är det två helt olika typer av kriminella sammanhang? Jag, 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 så här är det ju att... Det, det tungkriminellt tung kriminellt utnyttjar ju våra sårbara system. Samtidigt så tycker jag att jag, vad jag ser oftast är en hel del allmänt fusk. Liksom. Så, som, som såklart inte organiserar sig lika grovt. Om man det. Men det, det är fortfarande ett brott får man komma ihåg. Liksom. Så att, jag, jag vill inte alltid säga att det, det är liksom en speciell profil på de här individerna. Och inte är det så heller att vi ska ha ett kontrollsamhälle som syftar till att liksom alla ska kontrolleras. Men lite grann så blir det så här ibland att ibland så kan man kanske få en känsla av att vi, de kontroller som görs de hamnar oftast på de enskilda som känner sig utsatta. Och, och sen har man inte kunnat titta på de här stora bovarna. Och det, jag delar nog den uppfattningen lite grann att de här stora bovarna de är mer sofistikerade. Och, och de här stora bovarna de är mer sofistikerade på så sätt att de vet hur de ska ducka systemet hela tiden. Och det är därför systemet måste vara bättre än dem Tillbaka på att jaga dem och hitta dem. Och det är det man måste sätta resurser på. Och förutsatt att det skulle bli bättre. Alltså om man får bättre kontroller. Man gör några av de här åtgärderna du gjort. Kanske lite fler. Eh, minskar fusket. Vad skulle bli effekten för samhället då? Ja men samhället skulle ju först tjäna otroligt mycket i, i, i skatt som kan utnyttjas för att refinansiera skolor, omsorg, alltså vår allmänna välfärd för oss som, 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 som känner att vi vill att det offentliga ska ha mer på ett land. Och är det signifikanta pengar som skulle göra en märkbar skillnad eller är det på marginalen? Nej, det här är signifikanta pengar. Jag pratade om när jag tittade på upphandlingssidan att det var 10 procent av 900 miljarder årligen. Det är 90 miljarder. Det är större än försvarsbudgeten, så att det här är stora pengar vi pratar om, inte några kronor. Så att det här skulle få en väsentlig förändring av nyttjande av offentliga medel och skulle stoppa det här fusket och öppna dörren som jag kallar att... Liksom att vem som helst kan utnyttja ett system. Det vill ingen. Vi vill inte heller att enskilda ska jagas för små fel. För Det är ingen det tycker alla. Så här, ja, men alla gör ju fel. Liksom. Så att det skulle också balansera ut det lite grann. Så att alla känner sig så här, ja, Men nu har, vi riktigt, nu har vi fått tag på det liksom stora fusket och inte håller på att jaga små små nissar liksom, på några kronor här och där. En del av mig är ju dock lite tveksam till att när... Alltså man ska absolut kontrollera och säga jag håller ju med dig. Men min upplevelse är att är man tillräckligt motiverad och tillräckligt sofistikerad då kommer man inte åt dem. Är det så eller är det så att nej, förr eller senare så blir det för svårt för att det ska vara lösat? Nej, det, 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 det är sant att eh, om man tänker ut ur ett utredningsperspektiv så kan man ju hamna i scenarier där det är väldigt svårt att liksom hitta, hur ska jag säga, hitta, hitta en väg att den här personen skulle kunna bli fälld för någonting. Och då lägger man ju hellre ner det. För om det blir för svårt och då, då, då liksom är det inte värt kostnaden. Men då måste man ju samtidigt förändra systemet. Förstår jag, helt enkelt, det är det jag pratar om hela tiden. Att om det finns ett system som kan följa hur systematiska utnyttjanden sker. Då kan ju regeringen vara snabb på att identifiera det här och täcka till de här hålen. Det här hålet som vi haft åt Bolagsverket, varför har det funnits så här många år? För? Det här skulle ju ha varit stopp för länge sen. Efter ett år då vi slopade revisionsplikten då borde vi ha upptäckt att det dök upp förfalskade årsredovisningar. DÅ borde det ha slagit stopp. Inte när Jens Nylander kommer över tio år senare helt enkelt. Då är man för sent ute va. Jens, privat då? Vad händer för dig? Tänker du fortsätta med det här ett år eller två år till? Eller... Alltså men Man funderar ju alltid på entreprenör... Om man ska ha en, ver en ny verksamhet då vill, man göra, då vill man ha en verksamhet som kan ge ett impact i ett samhälle eller på något annat sätt. Och i somras då bestämde vi oss ju för att starta det, det här bolaget Intelligence Company. som Syftet var egentligen att rätta till bristerna i det vi kallar kreditupplysningssystemet. Alltså upplysningssystemet. Så att alla som använder upplysningstjänster och information om företag och även privatpersoner får en säkrare produkt tillbaka. Och, och Där har ju inte mitt syfte varit på något sätt att tjäna pengar på det offentliga. Jag tycker det offentliga skulle till och med kunna finansieras kostnadsfritt. Det offentliga kan göra kreditupplysningar kostnadsfritt. De kan kontrollera leverantörer kostnadsfritt. Så man inte hamnar i det här app, att de ska upphandla de här tjänsterna och sen hamnar de om en tjänst som inte kan kontrollera företagen riktigt så då läcker ut pengar och så vidare. Så det har väl varit min liksom, sak jag har jobbat på under sommaren. Sen är det ju så att, att bygga ett, ett nytt bolag som dessutom krävs, som är tillståndspliktigt i många länder. Man måste köpa mycket information från myndigheter och så vidare. Det är ju också ett jobb som måste göras och det pågår ju. Men det är väl det som, som jag känner att kan jag göra någonting så kan jag väl ifrågasätta de här stora informationsbolagen som har varit väldigt långsamma för att de har ju en möjlighet också att bromsa den här utvecklingen. Jag vill minnas att uh... Du får rätta mig om jag har fel, men det var kanske ett år sedan eller ett halvår sedan någonstans där. där det, var någon som, det var någon skola där man skulle liksom dra ner på kaffet på personalen. Man behövde spara in pengar. Och så var det någon som var pingad in dig. Bara, kan du hitta ett annat sätt för dem att spara in pengar? Och så na natten senare så hade du hittat några grejer som man ja. kunde spara in på istället. Ja. Har eh, man om nedskärningar eller eh, budgetsparingar på sin myndighet eller sin arbetsplats som är finansierat av det offentliga. Kan man pinga dig eller kolla in själv och hitta Nej, men Man kan alltid höra av sig till mig. Jag tycker alltid det är alltid kul när man ringer och berättar någonting. och Så, där och... så att jag uppskattar ju det. Sen är det ju såklart att vissa saker har jag inte tid att kolla. men Jag är alltid nyfiken på skola, vård, alltså, skola, vård och omsorg. Det är, liksom, det är intressanta sektorer för mig. Spontant brukar jag alltid tänka att mm. ska du spara in på någonting, gör inte det på kaffet. Nej. Jag dricker själv aldrig kaffe. men jag vet att för många är det. Äh, är det en krigsförklaring. Så att, äh, det är superintressant. Jens, supertack för att du har varit här. Det har varit otroligt givande och äh, jag önskar ett stort lycka till på din fortsatta resa. Så vi får vi se vad som händer med det här. Äh, vad sa du att bolaget hette? Intelligence? The Intelligence Company. company. TIC alltså. alltså. Tick. Ja. Det var allt från den här sparpodden. Vi är tillbaka nästa vecka på onsdag. Då är det med Amelia Adamo. Det får ni inte missa. Tack så mycket, Jens. Tack.